Skriva. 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 Anlända. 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 Anteckningsbok. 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 Fråga. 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 Döda. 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 Sur. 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 Betala. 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 Gruta. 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 Sväng. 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 Börja. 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 Skriva. Skriva. Anlända. Anlända. Anteckningsbok. Anteckningsbok. Fråga. Fråga. Döda. Döda. Sur. Sur. Betala. Betala. Gruta. Gruta. Sväng. Sväng. Börja. Börja. Stänga. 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 Cykel. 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 Tå. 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 Läsa. Läsa. Läsa.
Läsa. Igen. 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 Lycklig. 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 Fattig. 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 Fläsk. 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 Skön. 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 Arm. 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 Stänga. Stänga. Cykel. Cykel. Tå. Tå. Läsa. Läsa. Igen. Igen. Lycklig. Lycklig. Fattig. Fattig. Fläsk. Fläsk. Skön. Skön. Arm. Arm. Armbåge. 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 Hoppa. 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 Kjol. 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 Törstig. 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 Räkna. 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 Skicka. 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 Öppna. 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 Resten. Resten.
Resten. Resten. Gul. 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 Stor. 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 Armbåge. Armbåge. Hoppa. Hoppa. Kjol. Kjol. Törstig. Törstig. Räkna. Räkna. Skicka. Skicka. Öppna. Öppna. Resten. Resten. Gul. Gul. Stor. Stor. Skära. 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 Sluta. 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 Kärlek. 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 Göra. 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 Kör. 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 Axel. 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 Bra. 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 Sjuksköterska. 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 Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Spela. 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 Skära. Skära. Sluta. Sluta. Kärlek.
Kärlek. Göra. Göra. Kör. Kör. Axel. Axel. Bra. Bra. Sjuksköterska. Sjuksköterska. Ha kvar. Ha kvar. Spela. Spela. Björn. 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 Get. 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 Tå. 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 Flyga. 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 Lejon. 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 Kanske. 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 Hacka. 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 Lim. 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 Torr. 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 Suddgummi. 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 Björn. Björn. Get. Get. Tå. Tå. Flyga. Flyga. Lejon. Lejon. Kanske. Kanske. Hacka. Hacka. Lim. Lim. Torr. Torr. Suddgummi. Suddgummi.
bakom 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 socker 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 bra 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 hatt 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 öga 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 tumme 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 bakåt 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 häftigt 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 beröm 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 valp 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 bakom bakom socker socker bra bra hatt hatt öga öga tumme tumme bakåt bakåt häftigt häftigt beröm beröm valp valp höger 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 tidigt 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 vilja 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 smutsig smutsig smutsig
Smutsig. Öra. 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 Fisk. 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 Väska. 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 Rör. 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 Gammal. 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 Tand. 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 Höger. Höger. Tidigt. Tidigt. Vilja. Vilja. Smutsig. Smutsig. Öra. Öra. Fisk. Fisk. Väska. Väska. Rör. Rör. Gammal. Gammal. Tand. Tand. Salt. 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 Närvarande. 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 Väder. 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 Byta. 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 Mun. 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 Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Köpa. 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 Klassrum. Klassrum.
Klassrum. Klassrum. Blåsa. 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 Äta. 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 Salt. Salt. Närvarande. Närvarande. Väder. Väder. Byta. Byta. Mun. Mun. Skaffa sig. Skaffa sig. Köpa. Köpa. Klassrum. Klassrum. Blåsa. Blåsa. Äta. Äta. Polis. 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 Volleyboll. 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 Uppsättning. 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 Fröken. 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 Start. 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 Av. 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 Färg. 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 Fylla. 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 Bära. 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 Groda. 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 Polis. Polis. Volleyboll. Volleyboll. Uppsättning.
Uppsättning. Fröken. Fröken. Start. Start. Av. Av. Färg. Färg. Fylla. Fylla. Bära. Bära. Groda. Groda. Njut av. Njut av. Njut av. Njut av. Sax. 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 Anka. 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 I. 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 Penna. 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 Får. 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 Ner. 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 Linjal. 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 Kläder. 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 Jacka. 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 Njut av. Njut av. Sax. Sax. Anka. Anka. I. I. Penna. Penna. Får. Får. Ner. Ner. Linjal. Linjal. Kläder. Kläder. Jacka. Jacka.
Prata. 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 Vän. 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 Farfar. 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 Mormor. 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 Baka. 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 Snabb. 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 Dotter. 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 Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Nu. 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 Lyssna. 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 Prata. Prata. Vän. Vän. Farfar. Farfar. Mormor. Mormor. Baka. Baka. Snabb. Snabb. Dotter. Dotter. Ha sönder. Ha sönder. Nu. Nu. Lyssna. Lyssna. Kontrollera. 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 Peppar. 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 Arbete. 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 Djur. Djur. Djur.
djur, bröd, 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 sitta, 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 slips, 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 post, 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 dröm, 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 tror, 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 kontrollera, kontrollera, peppar, peppar, arbete, arbete, djur, djur, bröd, bröd, sitta, sitta, slips, slips, post, post, dröm, dröm, tror, tror, sylt, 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 rik, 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 stå, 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 säker, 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 frånvarande, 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 hungrig, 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 springa, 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 träffa, träffa,
Träffa. Träffa. Ful. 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 Skjorta. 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 Sylt. Sylt. Rik. Rik. Stå. Stå. Säker. Säker. Frånvarande. Frånvarande. Hungrig. Hungrig. Springa. Springa. Träffa. Träffa. Ful. Ful. Skjorta. Skjorta. Häst. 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 Rena. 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 Hög. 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 Kök. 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 Nacke. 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 Besök. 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 Dö. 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 Tacka. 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 Ring upp. Ring upp. Ring upp. Ring upp. Fot. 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 Häst. Häst. Rena. Rena. Hög.
Hög. Kök. Kök. Nacke. Nacke. Besök. Besök. Dö. Dö. Tacka. Tacka. Ring upp. Ring upp. Fot. Fot. Ha. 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 Ut. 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 Kanin. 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 Lång. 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 Hund. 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 Snabbt. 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 Kropp. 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 Behöver. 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 Borsta. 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 Tillbaka. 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 Ha. Ha. Ut. Ut. Kanin. Kanin. Lång. Lång. Hund. Hund. Snabbt. Snabbt. Kropp. Kropp. Behöver. Behöver. Borsta. Borsta. Tillbaka. Tillbaka.
Molning. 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 Hitta. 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 Mat. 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 Koka upp. Koka upp. Koka upp. Koka upp. Brun. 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 Små. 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 Låg. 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 Komma. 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 Falla. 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 Dun. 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 Molning. Molning. Hitta. Hitta. Mat. Mat. Koka upp. Koka upp. Brun. Brun. Små. Små. Låg. Låg. Komma. Komma. Falla. Falla. Dun. Dun. Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Fånga. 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 Runt. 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 Tryck. Tryck. Tryck.
Tryck. Mage. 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 Arg. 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 Måla. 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 Brorsan. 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 Stol. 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 Skratt. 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 Använda sig av. Använda sig av. Fånga. Fånga. Runt. Runt. Tryck. Tryck. Mage. Mage. Arg. Arg. Måla. Måla. Brorsan. Brorsan. Stol. Stol. Skratt. Skratt. Hård. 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 Vegetabiliska. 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 Tala. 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 Sätta. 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 Simma. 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 Lektion. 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 Stövlar. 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 Godis. Godis.
Godis. Godis. Bok. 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 Familj. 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 Hård. Hård. Vegetabiliska. Vegetabiliska. Tala. Tala. Sätta. Sätta. Simma. Simma. Lektion. Lektion. Stövlar. Stövlar. Godis. Godis. Bok. Bok. Familj. Familj. Stark. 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 Ringa. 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 Tallrik. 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 Grå. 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 Golv. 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 Moster. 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 Bära. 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 Kyckling. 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 Orm. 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 Frukost. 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 Stark. Stark. Ringa. Ringa. Tallrik.
Tallrik. Grå. Grå. Golv. Golv. Moster. Moster. Bära. Bära. Kyckling. Kyckling. Orm. Orm. Frukost. Frukost. Efter. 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 Nötkött. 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 Kort. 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 Tärningar. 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 Känna. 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 Lila. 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 Steka. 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 Förlåt. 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 Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. Känsla. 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 Efter. Efter. Nötkött. Nötkött. Kort. Kort. Tärningar. Tärningar. Känna. Känna. Lila. Lila. Steka. Steka. Förlåt. Förlåt. Känna till. Känna till. Känsla. Känsla.
Studerande. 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 Varm. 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 Skrika. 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 Blomma. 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 Vatten. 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 Kock. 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 Ensam. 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 Har på sig. Har på sig. Har på sig. Har på sig. Svår. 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 Lärare. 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 Studerande. Studerande. Varm. Varm. Skrika. Skrika. Blomma. Blomma. Vatten. Vatten. Kock. Kock. Ensam. Ensam. Har på sig. Har på sig. Svår. Svår. Lärare. Lärare. Fotboll. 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 Kniv. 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 Ansikte. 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 Runda. Runda. Runda.
Runda. Mjölk. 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 Leende. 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 Låna. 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 Knä. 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 Värma. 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 På. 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 Fotboll. Fotboll. Kniv. Kniv. Ansikte. Ansikte. Runda. Runda. Mjölk. Mjölk. Leende. Leende. Låna. Låna. Knä. Knä. Värma. Värma. På. På. Hata. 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 Trevlig. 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 Studie. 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 Katt. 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 Kolla på. Kolla på. Kolla på. Kolla på. Flytta. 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 Ris. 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 Promenad. Promenad.
Promenad. Promenad. Söt. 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 Långsam. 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 Hata. Hata. Trevlig. Trevlig. Studie. Studie. Katt. Katt. Kolla på. Kolla på. Flytta. Flytta. Ris. Ris. Promenad. Promenad. Söt. Söt. Långsam. Långsam. Håll. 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 Avsluta. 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 Ägg. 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 Dörr. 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 Skrivbord. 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 Sjuk. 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 Blå. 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 Passera. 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 Baseball. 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 Lära sig. Lära sig. Lära sig. Lära sig. Håll. Håll. Avsluta. Avsluta. Ägg.
Ägg. Dörr. Dörr. Skrivbord. Skrivbord. Sjuk. Sjuk. Blå. Blå. Passera. Passera. Baseball. Baseball. Lära sig. Lära sig. Sjunga. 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 Tycka om. Tycka om. Tycka om. Tycka om. Tjock. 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 Sälja. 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 Tvätta. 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 Billig. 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 Följ. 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 Leva. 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 Mus. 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 Inbjudan. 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 Sjunga. Sjunga. Tycka om. Tycka om. Tjock. Tjock. Sälja. Sälja. Tvätta. Tvätta. Billig. Billig. Följ. Följ. Leva. Leva. Mus. Mus. Inbjudan. Inbjudan.
Vänta. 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 Dansa. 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 Svart. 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 Klocka. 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 Smörgås. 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 Gå. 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 Röd. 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 Potatis. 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 Middag. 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 Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Vänta. Vänta. Dansa. Dansa. Svart. Svart. Klocka. Klocka. Smörgås. Smörgås. Gå. Gå. Röd. Röd. Potatis. Potatis. Middag. Middag. Stanna kvar. Stanna kvar. Lära. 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 Jobb. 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 Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Mor. Mor. Mor.
Mor. Både. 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 Myra. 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 Dyr. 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 Mycket. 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 Vår. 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 Caps. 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 Lära. Lära. Jobb. Jobb. Tvärs över. Tvärs över. Mor. Mor. Både. Både. Myra. Myra. Dyr. Dyr. Mycket. Mycket. Vår. Vår. Caps. Caps. Dra. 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 Farbror. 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 Ljuv. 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 Se. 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 Ben. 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 Hjälp. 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 Ledsen. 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 Hoppas. Hoppas.
Hoppas. Hoppas. Räv. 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 Bröst. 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 Dra. Dra. Farbror. Farbror. Ljuv. Ljuv. Se. Se. Ben. Ben. Hjälp. Hjälp. Ledsen. Ledsen. Hoppas. Hoppas. Räv. Räv. Bröst. Bröst. Svag. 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 Förstå. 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 Sova. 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 Ung. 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 Växa. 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 Strumpor. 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 Gris. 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 Ge. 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 Elefant. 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 Blåsigt. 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 Svag. Svag. Förstå. Förstå. Sova.
Sova. Ung. Ung. Växa. Växa. Strumpor. Strumpor. Gris. Gris. Ge. Ge. Elefant. Elefant. Blåsigt. Blåsigt. Kall. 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 Go. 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 Byxor. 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 Våt. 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 Näsa. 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 Ursäkt. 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 Grön. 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 Dålig. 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 Växla. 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 När. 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 Kall. Kall. Gå. Gå. Byxor. Byxor. Våt. Våt. Näsa. Näsa. Ursäkt. Ursäkt. Grön. Grön. Dålig. Dålig. Växla. Växla. När. När.
Plocka. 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 Dryck. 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 Säga. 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 Punkt. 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 Gråta. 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 Lätt. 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 Gaffel. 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 Prova. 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 Läkare. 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 Oroa. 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 Plocka. Plocka. Dryck. Dryck. Säga. Säga. Punkt. Punkt. Gråta. Gråta. Lätt. Lätt. Gaffel. Gaffel. Prova. Prova. Läkare. Läkare. Oroa. Oroa.